Sankt Nikolaus ledde Satan, julbocken, i koppen. Badass! Rakt av till Wolf in Sheep's Clothing. Du är en Wolf in Sheep's Clothing. Kom ihåg det. Julen är inte en Wolf in Sheep's Clothing. Lokal är en Wolf in Sheep's Clothing. Santa, Satan. Ho, ho, ho! Kan ni tänka er den? Lilla Karl Levander vaknar rufs i håret och mamma kommer in och berättar att tomten finns inte. Ja, det finns ingen tomte, Karl Levander. What the actual fuck, bro? Alltså, vad tomten finns? Bro! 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 Alltså, vad? Bro! Han ger dig presenter om du är god och han ger dig bara gott barn. Tomten finns. Om du gör dåliga saker så kommer du inte få några presenter av tomten. Bro! Skjut den i hjärtat och det är ditt fel. Du ger kärlek ett dåligt namn. Jag spelar min roll och du spelar dina spel. Du ger kärlek ett dåligt namn. Vi är inte här idag för att ge kärlek ett dåligt namn. För det finns det så många andra som gör åt oss. Till exempel Relocal. Och honom ska vi ägna lite tid åt idag. För att nu är det nämligen så att det har ju gått en tid nu sedan vi alla kunde bevittna de här fruktansvärda videosarna som Lokal har lagt upp med Olof K. Gustafsson och så vidare. De här grejerna som han idag vill tvätta sig ren ifrån. Ja, nu har ju Karn till och med gått och konverterat. Och vad innebär det då? Varför gör han det? Det kan man ju bara spekulera i. Var och varannan människa har rätt till sin egen tro. Men såklart att när Lokal har ändrat tro så är det första han gör att pissa på sin forna tro. Han talar om kristendomen och han pratar om julen och lite sådär. Ja, det var några saker i den här videon som jag reagerade på. Som jag tänkte att jag vill snacka om idag. Jag hade inget att göra, och bara solen skiner, det är skönt att bara cruisa runt lite grann. Och så lyssnade jag på hans nya video. Och så tänkte jag, men stopp nu. Jag lyssnade på halva och så tänkte jag, jag måste parkera någonstans och snacka om det här. För att det är så sjukt. För jag satt här och bara pratade för mig själv och jag bara, men allt det här vill jag få med på band. Så att, utan att spela mer tid nu hörni, så ska vi helt enkelt reagera på Karns video. Tusen tack för att du trycker på tummen upp. Tusen tack för att du trycker på prenumerera, men även ring klockan så att du inte missar flera videos i framtiden. För att jag gillar när du tittar på mina videos. Nu är det flera veckor sedan jag laddade upp en video, men jag har ju sagt det till er att det kommer en video när jag känner att jag har någonting att prata om. Och det har jag idag. Hur många kristna som har skrivit och ja, velat typ så här debattera, snacka saker. Vi har haft lite konversationer i DM och i kommentars. Detta snack om debatter, jag vet inte om det är bara någonting som har fastnat i hans vokabulär. Ordet debatt, han tycker väldigt mycket om det. För det kan nog inte finnas något ord som han använder så pass mycket förutom och real one och alla sådana där grejer. Men det måste vara en av de vanligaste prylarna han säger, tror jag. Jag pratade med alla de här kristna och jag bara kom att tänka på att kristendomen är så weird. Alltså det finns så mycket weird grejer med kristendomen som man aldrig tänker på det. Inte bara kristendomen utan med all religion. Om jag talar personligen så är jag betraktar mig inte riktigt agnostiker, men det är väl typ det närmsta man kommer. Jag har en egen fast övertygelse. Men den övertygelsen och den tron som jag har är ganska unik för mig. Jag tror att det finns högre makter, inte nödvändigtvis just en gud kanske, utan ja, men jag ska inte tala om min egen tro bara. Jag håller den ganska mycket för mig själv så här. Men just för att jag tycker också att det finns så mycket weird grejer i religion. Så här, det finns ingenting som jag känner så att jag bottnar i och kan ta del av och jag håller med allting. Så här, utan jag, ja, men det här, jag kan inte hålla med i det här. Jag kan inte hålla med i det här. Och sen så tror jag så här att jag tror helt ärligt lite grann att man skapar sig sitt eget. Jag tror att så här, har du en tro, ja men då blir det säkert så för dig. Har någon annan en annan tro, ja men det kanske blir så för den. Jag har lite min egen tro. Jag ber ofta anhöriga om hjälp, omkomna anhöriga. Jag ber till dem, pratar med dem. Kanske så här, behöver jag hjälp med någonting? Ja, men skulle ni kunna hjälpa mig med det här på något sätt? Eller bara tacka för att de finns där och hur mycket jag har älskat dem och betytt mycket för mig. Alltså, som en liten trygghet att ha dem vid min sida. Och jag är helt övertygad om att det är de som finns där för att från andra sidan hjälpa sina släktingar som finns kvar i livet med det som de kan. Det vet ju inte jag, nu är det väldigt, väldigt smetigt här. Men det är det som jag tror.
Religion känns lite så här, ja, men du ska icke, du, bara sättet de pratar så här, hallå, det är 2023 nu, jag kan inte känna att jag kan så här, vara en del av någonting som är tusentals så här, ja, men det stenåldern fortfarande så här, ska ingenting utvecklas, allting står still, ingenting händer liksom, så att mycket skumt är inom religionen. Därför känner jag att religion är bajs bara. Alla har rätt att tro på vad man vill. Jag kritiserar ingen för sin tro, förutom inte ens lokalan har rätt till att vara muslim eller kristen eller vad han nu vill. Sen så kan man ju ifrågasätta hans intentioner, och dit kommer vi lite senare. Jag kan ju tänka och tro att han går hardcore in på det här nu för att, ja, men det är väl det enda han kan göra för att tvätta bort skiten från hans namn som han under lång, lång tid har byggt upp. För att jag tror inte för en sekund att han nu inte förstår vad det är som jag har pratat om, vad Annie har pratat om, vad Krippa har talat om och så vidare. Vad det är som vi alla har pratat om, vad han har gjort och vad han har skickat ut på sina sociala medier för till andra att ta del av. Och sen borsta av sig ansvaret och säga att det är inte jag eller vad det nu än är. Och det gör han lite fortfarande. Han tar ju fortfarande inget som helst ansvar för det. Han pratar ju inte ens om det, utan nu sitter han och pratar om jultomten och varför han är djävulen på riktigt. Vi kommer komma dit istället. Men jag börjar med att hålla med honom lite grann i alla fall i den här religionsbiten. Så fortsätter jag. Jag tycker alltid att det finns något lustigt i lokals blick. Jag vet inte vad det är, men jag tycker att jag ser mörker och hat i hans ögon. Jag ser avundsjuka, jag ser ilska, jag ser frustration, jag ser aggression. Jag ser inte en man at peace och at ease med vem han är och så vidare, utan jag ser en frustrerad, arg kille. Och han verkar vara väldigt en splittrad sökare som söker tillhörighet, känns det som. Julen har insett är most likely en satanistisk högtid, okej? Okay? Och jag ska förklara varför. Julafton, julen, vad vi säger, om du frågar någon här på gatan, varför firar vi jul? Vad är syftet med att fira jul? Så kommer de säga till dig att vi firar Jesu födelse. Men när man kollar på våra traditioner av julafton och vad vi gör faktiskt, så har jag absolut ingenting med Jesus att göra alls. Och who the fuck är jultomten? Om det är där problemet ligger, så kan jag ju säga så att Sverige är ju ett sekulariserat land ju. De flesta i Sverige är inte troende. De flesta i Sverige tror på någonting. Som jag. De flesta i Sverige är väl agnostiker. Men vi är ju ett i grund och botten ett kristet land har varit. Men det är ju någonting som faktiskt tillhör det förgångna. Och man kan ju inte bygga ett samhälle runt kanske religion. Och sådär. Eller jag vet inte fan, det är en annan diskussion. Varför pratar jag om det här nu? Men i alla fall, jag och alla andra i Sverige firar ju inte jul för att hedra Jesus, uppmärksamma Jesus eller på något sätt ta del av en religiös högtid. Även om det är det i grund och botten ska vara. Det han kommer prata om senare är att kyrkan tog över alla hedniska högtider för att få vinna över fler människor till kristendomen. Och det stämmer. Så även Halloween. Det är också en hednisk högtid och som kyrkan tog över sen. För att man kunde inte bli av med det först. Man flyttade runt datumet och så här. Men det har han rätt i. Så att allting är inte kanske så kristet som man tror. Utan många av våra högtider bottnar ju faktiskt i hedniska traditioner, och det är ju för att det är våra rötter. Så att det vi egentligen gör är att fortsätta att uppmärksamma och fira våra rötter. För säg de här hedniska traditionerna du pratar om, som du funderar på varför vi firar idag. Det är ju religionens fel och kristendomens fel. Och så, för det är ju hedniska högtider. Sen så kom det missionärer och munkar, eller hur fan det nu gick till, och Sverige började bli ett kristet land. Man slutade blota munkar på torget på fredagar klockan 14 och så vidare. Sverige blev ett fredligare, snällare, mer kristet land. Så här. Men gamla traditioner och sånt här fanns ju kvar. Så att kyrkan försökte ju vända om det och göra det kristet. Så att där har han ju rätt och så vidare. Så att, men det jag ska säga är, vi skiter i varför vi firar det. Anledningen till att vi firar jul i Sverige är för att vi har gjort det hela våra liv. Vi har gjort det med våra föräldrar och släktingar sedan vi var små. Och de med sina och de med sina. De flesta skiter ju i religionen i grund och botten. Men så att det beror på hur man ska prata om det här. Ska man prata om det ur en religiös ståndpunkt eller inte? För att han gör ju det som en egenskap av religiös man. Men de flesta i Sverige är ju inte religiösa och couldn't care less varför i helvete vi firar jul. Och vem fan är tomten, säger han.
Och tomten är väl ett helgon, om jag minns det rätt, som heter Sankt Nikolaj eller Nikolaus eller sånt där, som nattetid när alla sov i krunt och gav behövande kanske mat, kanske kläder, varma, torra strumpor, lite käk så här. Han blev helgonförklarad och legenden lever vidare och sen har allting blandats ihop. Han var väl någon biskop eller präst eller något sånt där. Och det är väl den anknytningen som han hade till kristendomen och kyrkan. Jag ska säga att jag är ingen allvetande expert, utan jag sitter här och bara drar grejer ur arslet som jag kan dra mig till minnes att jag har hört. Och så som jag uppfattar och tror, jag ska vara på det tydliga med det här. Det är säkert många felaktigheter som jag bara i farten här hasplar ur mig. Det ska ni vara medvetna om. Jag bara talar här. Det finns liksom ingen... Jag bara talar härifrån. Och det som finns här uppe är verkligen inte alltid rätt. Det ska ni veta. Men han var väl någon biskop eller någon präst eller prost eller någonting sånt där i alla fall som har en anknytning till kyrkan. Som under natten gick runt och sådär. Och sen så blev han ett helgon. Helgon förklarad och sen lever legenden vidare. Och det har väl slagits ihop med julen. Och anledningen till att man tog in den här granen, det finns också anledningar till det. Men det är väl också hedniska traditioner och anledningar, ja. Så att jag har väl rätt i att julen är en av många högtider som är en hednisk högtid som har blivit kristen för sakens skull. För att de skulle få med sig kristna på tåget från förr, helt enkelt. Det är väl så det är. Faktiskt, så har jag absolut ingenting med Jesus att göra alls. Och who the fuck är jultomten? Vem fan är jultomten? Ingen vet. Säg att ingen vet. Jag berättar precis om jultomten. Jag tror att det är så. Om det inte är så, så är det typ så. Det var någon form av lirare som hade anknytning till kyrkan. Präst, prost. Vad som. Som gick runt och hjälpte behövande. Även fast han inte själv fick ut någonting av det. Därför var han ett helgon. Sankt Nikolaj, Santa Claus och ja. Sen så har det blivit så. Det är tomten. Och delar ut presenter. Och man har en julgran och alla de här grejerna. Och jag har kollat upp de här sakerna. Ja, julgranen vet jag är en tysk tradition från början. Även det drar ju arslet. Det behöver inte vara så. Men jag tror att det är så. Jag minns inte exakt varför man tog in den. Var det inte... Man tog in den, tände ljus i den, hängde upp kulor för att skrämma iväg andra eller något sånt där. Jag vet att det är därför man firar Valborg i alla fall. Man tände såna här stora bål för att skrämma iväg spöken och andra och demoner och såna här saker. Det kanske var samma sak där. Jag vet inte, man var väldigt rädd för sånt förr. Men det finns ett skäl till att man tar in ett träd i alla fall. Men traditionen härstammar från Tyskland, Tannenbaum. Tar man in granen och sen så minns jag inte exakt hur eller varför. Men från början hängde man väl upp, inte så, ja... Man hängde upp skit i... Det är så mycket med julen. Julklappar så här är inte så gammalt i alla fall. Och det började lite som skoj förr i tiden. Man kanske tog en tegelsten och skrev någonting fult på. Och skrev du är ful. Knackade på dörren, lämnade tegelstenen där och sprang iväg. Jag tänkte säga att man slängde in något fönster. Men det är så fräck var man väl inte. Men en julklapp var från början inte tänkt någonting som skulle vara en hjärtlig gåva, någonting som du ville ha och behövde. Utan det var tänkt att det skulle vara en rolig, lite fräck grej som satte dig på plats lite grann. Ja, men en pinne som luktar skit. Du har dålig andedräkt eller något sånt där. Det var en lite rolig grej bara. Sen har alla de här vuxit vidare till traditioner som har blivit idag. Så att han har rätt i att det inte är så kristet som vi vill få det att tro. Det har han helt rätt i. Men vem fan bryr sig? Det spelar ingen roll för någon. Eller jo, det gör det. Det spelar roll för troende och religiösa människor kanske. Men majoriteten av de flesta i Sverige kunde inte care less varför vi firar jul. Och de bryr sig inte vem fan tomten är. De har ingen aning om varför vi tar in en gran eller varför vi hänger glittrande kulor i den. Men de gör det. För att det är traditioner. Och de här hedniska traditionerna, Sverige i grund och botten, för vi var väl vikingar och trodde på asa, gudar och alla såna här saker. Så att när du kritiserar folk i Sverige för att fira det här så är det ju egentligen religionens fel att det blev så. För att vi hade ju våra traditioner och våra religioner och så vidare. Och Valhalla och blod och såna här grejer. Och så kom kristendomen, modifierade om det och nu är vi kristna och på den vägen är det liksom. Så att det är väl inte fel att det i grund och botten finns det... anor och traditioner från förr. Det är väl bara fint och vackert. Du behöver inte fira jul. Du får fira vad fan du vill. Hela konceptet av julen, jultomten, allt det här, det är totalt weird. Julen är en
hednisk halvtid. Det har absolut ingenting med kristendom. Men var inte Sverige ett hedniskt land från första början då, i grund och botten? Och det finns ju människor i Sverige som kanske inte ser något fel med det. Tycker kanske att det är fint att uppnå. Det finns ju många som till och med idag är väldigt intresserade av gammal historia och så här asakultur och såna här saker. Så jag ser inte felet med det. Är man inte specifikt hardcore-troende, så varför inte, ja, men vi kan få lite aner från förr och det här och det här. Det är väl bara fint. Det är bara nice. Allting handlar om ur vilket ljus man ser det. Eller Jesus talas att göra överhuvudtaget, utan julafton är en hednisk högtid där most likely Santa är Satan. Det är väldigt fint, okej? Santa, Satan. Vad är julafton? Och hela grejen runt julafton. Vi ljuger för våra barn. Vi gör det normaliserat att sitta och ljuga för våra barn fram till en viss ålder. Gör inte till den grejen, för nu ska ni höra, nu kommer han prata lång, lång tid om att vi ljuger för våra barn och får det att låta som en hemsk, hemsk sak. Jag tror att de flesta som tittar på den här videon har någon gång i sitt liv trott på tomten vid något tillfälle. Och jag tror kanske inte att du har men över det idag. Att dina föräldrar lurade dig som barn och att du idag inte kan lita på dina föräldrar för att du känner dig sviken och lurad för att de lurade i dig att tomten inte finns eller vad som. Det handlar om att skapa en magisk barndom för sina barn. Liksom. Och tomten är ju mysigt och det handlar om trevliga stunder tillsammans. Nu sitter jag och talar i egenskap av trebarnsfar. Och lokal sitter och talar i egenskap av singel och ensam. Människa som inte så många människor vill vara omkring. Liksom. Av förståeliga skäl tidigare. Kanske vi får väl se vem man är och blir nu. Men först kanske han ska ta ansvar för det som han tidigare har gjort. Och bära det med sig. Så att folk också ser det. Och folk också vet att han har lärt sig av sina misstag. Och ibland prata om det för att ja, det finns där. Och så. Det är viktigt att inte glömma. Man kan inte blunda för det helt, utan då är han på fel spår. Liksom. Glöm inte den du var och ta ansvar för den du var och försök göra bättre och så idag. Men vad fan skulle jag prata om egentligen? Jo, det här med barnen. Min äldsta son tror inte på tomten längre. Min yngsta son, så ja, han är väl så här. Han är i den åldern. Och nu har jag ju en ny chans med Astrid. Jag tycker det är skitkul. Och vi har så många minnen. I vårat hem har jag till och med... Det är så hemskt hur jag har ljugit för mina barn. I lokal måste ju hata mig alltså. Han kanske har fått med en av de här grejerna för när han var liten. Och då skulle han inte vara mitt barn. För när julen kommer, till och med redan i slutet av november, för jag kan inte vänta, då flyttar in en liten tomtenisse hem hos oss som heter Gördis. Och han ställer till bus varje dag, ända fram till julafton. Han prasslar och tisslar och tasslar och flyttar grejer och ungarna tycker det är skitkul. Till och med Edvard som vet att det inte liksom är så här. Och han lämnar små brev som han skriver och det kan hända vad som helst. Och Gördis, inte bara det, han känner ju tomten och direkt kontakt med honom och så här. Men jag använder inte det för att skrämma barnen. Sköt er annars, får ni inte presenter och såna saker. Det tycker jag är lite så här fel. Utan gör det till en mysig, nice upplevelse. Tomten är en nice, tjock herre. Ho, ho, ho. Har du gjort något dumt? Ja, men vad fan, då titta tomten mellan fingrarna. Tror ni att den där glade karn lämnar kol och andra grabbar och tjejer får julklappar? Nej, visst inte. Så att, oj oj, alltså, när december kommer så har jag skapat en fantasivärld för mina barn. De lever på en annan planet, i en annan verklighet genom hela december. Och så tycker jag det ska vara. De ska få leva, den månaden om året kan de få leva i en skyddad, bomullslindad bubbla där det inte finns bekymmer och besvär. För att all in all så är jag ganska öppen med mina barn och pratar om hur världen fungerar och något har hänt. Och de vet hur världen funkar och hur den ser ut. För jag vill skicka ut dem i världen där de är förberedda och att jag inte har sugarcoatat saker. Oj då, vad är det här? Och de vet inte något fungerar, så att det är viktigt. Men en månad om året så är det bara sugarcoatat och fun. Och det är inget fel med det. Och om lokal har problem med att föräldrar ljuger för sina barn, så ska lokal få bita i många sura äpplen den dagen han skaffar egna barn. För jag kan ju säga så här, att i egenskap av förälder så ljuger man dagligen för sina barn om allt, för 17 gubbar. Jaha, nej men den där grejen, ja. Nej men, du vet, nej men en enkel grej bara. Ja men istället för att, ja men det måste sluta eller såna här grejer. Föräldrar ljuger för sina barn om allt, hela tiden. Lokal är inte ens förälder, han har inte ens barn.
för fan. Ändå sitter han och pratar om hur hemskt det är om föräldrar som ljuger för sina barn. Det finns inte en förälder som inte varje dag har dragit flera lögner för sina barn, alltså. Det är inget konstigt. Att såhär, jultomten existerar, du måste vara god. Och man lär sig att det är okej att ljuga. Och man får det här sveket. Man får det här sveket. Det låter verkligen som en bitter man som talar ur egen erfarenhet. Man får det här sveket. Jag uppfattade det aldrig som ett svek när jag förstod att tomten inte var riktig. Och jag tror inte att det var så där heller. Utan jag tror att det var en process det jag sakta men säkert förstod själv. Det var ingen vuxen som liksom broke it down för mig, utan till slut har jag mig. Så tror jag det är för många. Fortsätter lyssna om sveket han talar om. Nej, det är ingen wolf in sheep's clothing. Om man är väldigt hårt troende så kanske en wolf in sheep's clothing, om man inte vill röra i någonting som Santa, Satan, så här. Det är en trevlig högtid, man träffas, men det är wolf in sheep's clothing. Så de flesta skiter i att det är wolf in sheep's clothing. För de flesta är det inte wolf in sheep's clothing. För de flesta är det en trevlig dag där man träffas folk man tycker om. Folk man kanske inte träffar så ofta. För att äta ketchup, vad har hänt under året? Någonting som annars inte hade hänt om julen inte hade existerat. Det är en tid för familj, för vänner, för släkt. Hur fint är inte det? Bortse från det religiösa helt och hållet då. Gör det bara till den saken. En tid för en att sakta ner. Träffa dem man håller kär som man annars inte träffar. Och äta god mat och trivas och ge varandra grejer man tycker om. Julen är fucking awesome, alltså. Du är en wolf in sheep's clothing. Kom ihåg det. Julen är inte en wolf in sheep's clothing. Lokal är en wolf in sheep's clothing. Han har konverterat till en annan religion och pratar inte om någonting annat jävelskap han har gjort för. Men sitter och ger råd till Elvis. När han själv är mer vilsen än Elvis själv, liksom. Tar inte ansvar för det han har ägnat sig åt. Pratar inte om det överhuvudtaget. Utan bröstar inte som den troende man han vill vara som ska göra rätt för sig. Utan han blundar för att låtsas som att det inte finns. Har jag åtanke om att den här nykonverterade mannen för bara ett år sedan anklagade en annan vuxen man på sin YouTube-kanal för att ha förgripit sig på ett barn i sitt hem tillsammans med sin fru där deras gemensamma barn bor. Påstod att den här kvinnan var 14 år, eller vad fan var. Hon var ju 42 för 17. Och han visste det här, liksom. Han är ju kompis med Lobo och Olof och Lokal. Och även om oavsett vad han än säger så spred han det. Det pratar han inte om, liksom. Utan han har bett om ursäkt i all hast för någonting, men han har inte axlat det och sagt fuck. Så här. Fattar ni, lokala barn? De barnen får inte fira jul för att pappa lär dem att det är en satanistisk och hednisk högtid, liksom. Alla, ja. Santa sitter. Och du vet, när man kollar upp det här, den riktiga anledningen till varför det tydligen är så här, den officiella anledningen till att det är så här, så blir man ännu mer mindfuckad. Vänta, jag ska läsa upp till det. Okej, så Santa och Santa Claus, som de säger, är Sankt Nikolaus. Sankt Nikolaus. Jag läser en kort. Sankt Nikolaus ledde Satan, julbocken, i koppel. När vi blev badass! Sankt Nikolaus försvann. Kvar blev bara bocken. Satan. What the actual fuck, bro? Alltså, what the fuck, bro? Din jävla saga! Vi sitter och pratar om det blodigt jävla allvar. Vi firar en satanistisk hednisk högtid så här. Mothers against the music of Kiss. Knights in Satan's service. Vad hette hon? Tipper Gore. Satt i det på 80-talet. Alla hårdrocks och hiphop-album, de skulle ha parental advisory explicit content eller explicit lyrics. Här. Och just därför köpte man ju skivan. Coolt ju. Men, ja. What the actual fuck, bro? Sankt Nikolaus försvann. Kvar blev bara bocken. Satan. What the actual fuck, bro? Alltså, what? Bro. Så julbocken, inser ni vad det här är? Det här är crazy, okej? Okay? Och det som är ännu mer udda med det här är hela grejen med att vi ljuger för våra barn. Vi ljuger för barn och säger, Det kommer igen. Det känns på riktigt som att
Som att det här var något traumatiserande för honom. Dagen då han vaknade upp och fick reda på att ja, det finns ingen tomte Karl Levander. Bro! What the actual fuck? Sveket! Sveket! Kan ni tänka er den? Lilla Karl Levander vaknar rufs i håret och mamma kommer in och berättar att tomten finns inte. What the actual fuck, bro? Karl Levander 8 år. Nej, men skämt åsido. Så här, who cares, liksom. Tomten finns. Han ger dig presenter om du är god. Och han ger dig bara gott barn. Om du gör dåliga saker så kommer du inte få några presenter av tomten. Det är en helt onödig lögn som traumatiserar barnen på ett visst sätt. Alltså, man... Du kan, som jag sa, han kanske tar egen erfarenhet här. Jag är inte traumatiserad. Jag tror inte de flesta är traumatiserade heller. Han säger nog det här för att försöka styrka sin egen tes. Men det gör det ju bara lite så här nej, inte riktigt va. Man köper inte det. Och är man en förälder så blir det ännu mer skrattretande. Så här, vad fan snackar om? Det kanske funkar i ett djupt religiöst hushåll. Men hur många sådana tror ni det finns i Sverige 2023 om man ser till hur många hushåll det finns överhuvudtaget? Jag tycker att lokal, du överdriver. Man traumatiserar inte barnen. Det är bara en liten vit lögn. Men ärligt talat, det lär barn att när de, vilken ålder det nu är, 6 år eller whatever, när de inser att okej, tomten finns inte. Och inte medvetet då, vad gör det? Hela min familj har ljugit för mig. Hela min familj, min mamma som jag älskar, min pappa som jag... Han talar väldigt djupt och detaljerat om det här. Vilket styrker väl lite min, det jag tror... Att han, det låter som att han verkligen lyssnar. Det låter som att han pratar om sig själv. När jag är 6 år eller whatever, när de inser att okej, tomten finns inte. Under medvetet då, vad gör det? Hela min familj har ljugit för mig. Hela min familj, min mamma som jag älskar, min pappa som jag älskar, har ljugit för mig. Helt utan anledning. Inte helt utan anledning. Utan... Den dagen man får reda på det så här, var det so fucking worth it. Vad fick du ut av det? Hade du det gött? Hade du magiska jular? Hade du lika magiska jular som du hade haft om du hade... Så här, alltså. Som förälder får man ju känna av lite grann. Allt kan ju inte vara blodigt allvar. För då berövar man ju barnen allting. Nej, vi kan inte åka på semester i år. För att ni ska lära er att det finns de som inte har råd med det. Och därför ska ni också säga. Så att man kan ju ta det hur långt man vill i allt. Om man bara vill. Vi gör det här för att skapa magiska jular för våra barn. Och det lär inte barn att det är okej att ljuga. Och det traumatiserar inte barn alls. Det beror på vad det är man talar om här. Du talar om julen och fucking tomten. Julen är en hednisk, satanistisk högtid. Jag kommer aldrig fira jul mer igen. Det här är riktigt läskigt egentligen om du tänker på det. Julgranen, hednisk högtid. Jag tror att det till och med finns någon regel eller någonting i Bibeln eller någonting. Förlåt om jag har fel. Att man ska inte ha träd inomhus. Och att dela ut julklappar till varandra, dela ut gåvor. Det är hednisk högtid också. Vad har det här någonting att göra med kristendomen? Det är inte weird. Allting handlar om att vi lever 2023. Åren har gått och mycket vatten har runnit under broarna. Och saker har hänt. Saker som har resulterat i där vi är idag, helt enkelt. Först så var vi hedniska och trodde på asagudar och allt sånt där. Och sen så var det kristendomen och då så blandades det ihop lite grejer. Och sen tiden går, allting fortsätter, vi samlas på traditioner. Ja, julgranen hör inte till kristendomen kanske från början alls. Den har vi snappat upp från en tysk kultur tagit till våran. Och så vidare. Och det är plock som har blandats. Och åren har gått och mycket har hänt. Och vi har tagit och blandat saker och ting. Och det är resultatet av det vi har idag. Det är inget konstigt alls utan det är fullt logiskt och det är helt förståeligt. Lokal sa i början där att det är helt ologiskt och helt oförståeligt. Så att därför avrundar vi videon med att helt enkelt prata lite om varför det inte alls är ologiskt och varför det inte är oförståeligt överhuvudtaget. Det är inte det minsta konstigt. Det var väl någon människa som var i Tyskland och firade jul eller någon tysk som flyttade till Sverige och träffade någon spicy senorita, någon läcker chinona.
som han flyttade hem till. Och med sig från Tyskland tog han hela jävla julgranen och stoppade in i hennes lägenhet. Hon tyckte det var vackert men lite lustigt, men hon fortsatte med det. Och sen hennes barn och sen så deras kompisar och sen spreds skiten. Inte vet jag, men allt så är det. Det är så saker och ting fungerar. Det är inte konstigt. Det är fullt logiskt. Det kanske är konstigt i lokals hjärna, men i hans hjärna är det mesta konstigt. Och i hans hjärna så verkar det mesta sakna logik. Beviset är hans egna handlingar. Vi kan bara med facit i hand titta på sakerna som han har sagt och gjort och så vidare. Och sen så kan vi dra de slutsatserna. Så det är inte så konstigt som han vill tycka, tänka, tro och få det att verka. Det, mina vänner, var allting som jag hade att dela med mig av idag. Vad tycker, tänker, tror ni? Firar ni jul? Kommer ni sluta fira jul nu när man uppmärksammar djävulen och bocken? Eller kommer ni att fortsätta fira julen då? Vad tycker ni? Berätta i kommentarsfältet. Det var allt jag hade för idag. Ta hand om varandra.